Opel gör tydligen mer än bara beige bilar. Ja, nu ska vi se vad den här gamla gubbilen går för. Jag trodde bara att det var gamla gubbar som körde Opel eller att det var en trög, tråkig familjebil. Men den här går ju riktigt bra. Ja, och det är asmycket benutrymme. Jag skulle kunna ta om vi skridskorna här inne typ.